Strömmingen har i alla tider varit en av våra viktigaste fiskar längs vår kust. Redan på 1500-talet finns anteckningar om skötfiske i ytterskärgården. Här ska vi nu se en rekonstruktion av skötfisket enligt gamla tiders modell. Metoderna är gamla och beprövade, men fungerar ännu idag. Som är skalong. Jag tror vi får börja fara av stegnet. Det var bra väder nu. Eller vad säger du? Ja, det var bra tid att gå. Ja. Vi får börja det här. Kötfisket. Som förr var det mest vanliga fiskesättet. Skötar och nät och, eller mindre sorts skötar kan man säga kalla nät och sen små ryssjor i inre fjärderna och norddragning. Storryssjorna, strömmingsryssjorna kom senare in i bilden. Men skötfisket, alltså skötbytas, hon har ju för sig hela sommaren praktiskt taget. Men om du ska ha bästa fisken, kvalitetsmässigt, så är det här tid. Eller du brukar säga att augusti månad kommer fram och stjärnorna börjar syns. Så då är det idealiskt, då ska man börja lägga ut skötar. Så räknar det förr i världen. Ja, mot ett middag så stjärnar. Man skjuter i fiskhamnen, plockas skjuter i båten i god ordning, stendelen för sig och övra delen för sig. Det ska vara bra i ordning så att det ska inte uppstå några problem då det börjar lägga ut skjuter. Ibland kan det ju vara sjugande och lite ett som annars så behöver det vara i ordning då ska lägga ut. Och det är viktigt när man stenar skjuter. Det ska ju vara så svag de bandet så stenbandet så att det går av istället för tälngar. Lägger du i den bara hit? Så får dra. Då sitter det i botten så måste jag upp. Det hjälper inte. Då får bandet gå. Före solnedgången skulle de ha ut skötet. Om man tar om skötagorna. Vanligtvis var det tre sköt i en skötaga. Och de kunde ha ut tre skötaga på skötgrunden. Och när det gäller skötgrunden så var det långt ut i havs. De kunde vara på 7 famn, 7,5 famn och till och med på 10 famn djup i skötgrunden. Som de ju hittade när de loda och kom till tältet i var grunden för att strömde vistas på det här grunden. Nej, bara för strömde de började komma på. Startar man från båthamnen, man ror första biten tills man kommer ut i bättre på sjön. Och så sätter man upp seglet. Och så när man har upp seglet så börjar seglet dra. Det var som ett sug i båten. Man seglar ut till utläggningsplatsen. Vet var skjutgrunden finns. Man följer, får ihop landmärkena, vinkelmark. Och så vet man att här är skjutgrunden. Var strömming går till för att leka. Strömmingstim går över den här grunden som kan vara på flera meter djup under ytan. Och man lägger ut i förhoppning om att få fångst. En utav besättningen ror,
En annan lägger ut nere till ribbstenar och den tredje lägger ut över till. Är vindstilla. Ändå så går det lite sjögång eller gamla dyningar. Och jag hörs endast bottenhavets eviga andning med skval mot grunden, om man får vara lite poetisk. Småningom, efter några timmar i morgongryningen, är det tid att vittja köten. I soluppgången, solen går upp över horisonten. Och när man börjar dra i köterna, dra upp, så strömming finns. Glittrande fångst som havet ger. Det är lön för mödan. Ingen rekordfångst, precis, men kokfisk i alla fall. Man ser hur det blänker när strömmen kommer upp och går över, in över båtsuren. Tre personer är ganska bra besättning. När man går hem så ror man in när det går att segla. Man sätter upp seglen och styr hemåt. Och så märker man här hur båten vakar i sjön när seglen drar. Det går mjukt och fint. Inga vattenstänk över syden. Seglar inte mellan stängrunder till fiskelägen. Så vittog det här skakas i tolstsötet. Det var vanligen tre personer som skakas. En i varenda och så var det en på mitten. Och de måste skaka i takt så sprätta lös det här fiska. Då får de bli rätta sort. Och så sköljs fisken i en så här liten kasse, eller man kallar för fliken eller fritsi. Det är viktigt att strömmingen sköljs. Och sätter man då i något, kanske förr hade man inte styrokslådor, men numera sätter ju fisken i styrok och isas. Tidigare fanns det ju sådana möjligheter. Tidigare använde man trälådor och ingen is. När fångsten är tillvaratagen tar man hand om bragderna och sätter dem i förvar till nästa fisketur. Numera använder man terulen eller nylon i skötarna. Tidigare var materialet linhampa eller bomull. Gamla tiders material krävde torkning efter användning. På stränderna fanns gistvallar där man hängde skötarna för torkning. När konstfibermaterialen kom på 1950-talet behövde man inte längre hänga bragderna på tork och gistvallarna på stränderna försvann. Så vinterfisken, det skulle fångas då i månadsskiftet mellan augusti och september. Och det var det som var till saltfisk. Det var flera procedur för att få en kvalitetsmässigt god vinterfisk. Alltså de hade stor karre som rymde
3-4 tunnor strömming. Att du lägger en tunna ju 130 liter. Ja. Så stod karre så här rymde 3-4 tunnor. Och så lade de botten på karre så lade ett lager salt. Och så lade ett lager strömming. Och så lade ett lager salt. Och så lade de en ström och så lade de salt. Beroende på hur mycket de hade. Och det skulle röras om. Så fiskar skulle få del av det här saltet. Det var inte salt. Det var till saltlackat så att fiskar kom med småningom det. Och sen stod det. Ja, det kunde vara inte vara till 3 dagar. Så, som det stod och tog åt sig saltet. Som fanns där i karri. Och då plockade de upp dem. De blev strömga och lagde dem antingen i fjärdinga eller åttinga. I en fjärdedel stund eller i en åttondel stund. I en åttondel var ju det här mindre än en fjärding. Och så hade de tillräckligt en saltlaka. Som skulle vara så stark. En rånpäro skulle flyta i det saltlaka. Och det här saltlaka då slog de på fiskar som var pinna i åttinge. Och så lagde de en tyngd på, vanligen en träklabb. Som blev lagt som tyngd med en sten på. Det här var vinterfisk. Det här var saltfisk som de skulle äta på vintern, koka med pärorna och äta som sådan eller och så vidare. Och man kunde öka strömmingslådor och olika rätter och saltströmming. För det här var ju basmaten egentligen där i kusttrakterna. Saltströmming. Och det var handelsvaror. De byggde ju med saltströmming mot spannmål till exempel i grannsågna. Och så sålde de på vintern åt grannbys folk. Numera så fiskar vi ju inte med syd i någon större utsträckning. Men det är värdefullt att komma ihåg det här. Hur jobbigt det var. De får någon fiska i syd när man skulle långt ut. Med, säkert också med stora risker. Han har nog frågat att hade de några flytvästar? Nej, inte hade de några flytvästar. Då kunde de sämma något? Nej, inte kunde de sämma något. Vanligen kunde de inte sämma något. Karlsson var född mitt i år 100-talet. Men vad ska vi för vits med sämma sig om man var 20 kilometer ut till havs? Moderna tid var det ju väldigt rapporter i radio så var det ju enkelt. Men förr så måste de direkt på sy och morgonen sy eller veta anse till hur väl det skulle vara. Ja, så det är ungefär det här sötfisken här i kusttrakterna.